Nu ska vi träna på att skriva. Vi ska göra en skrivuppgift med exempeltexter. Jag kommer att visa er exempeltexter. Ni ska få träna på att skriva, och det är uppgifter egentligen, men ni ska bara göra en, med koppling till vår skönlitterära bok, Ali och Eva. Och det här arbetar vi med på yrkes-SFI med inriktning mot barn och fritid. Och det är en grupp med elever som läser på kurs C och D. Först kommer instruktionerna. Barn och fritid ska träna på att skriva. Läs först uppgifterna. Sen gör du en av uppgifterna. Du ska inte göra två, du ska göra en. 1. Ali ville överraska Pelle i Tensta. Det här är alltså från kapitel 2 i boken Ali och Eva som vi har läst. Men nu kommer din uppgift. Skriv ett mejl till din lärare. Berätta om när du överraskade någon eller när någon överraskade dig. Så i den här instruktionen så finns det två uppgifter. Du väljer om du vill skriva och berätta om när du överraskade någon. Eller om du vill skriva och berätta om när någon annan överraskade dig. Eller 2. Ali vann 10 000 kronor på en trisslott. Nu kommer din uppgift. Skriv ett mejl till din lärare. Berätta när du vann någonting. Eller berätta vad du skulle göra om du vann 10 000 kronor. Så i den här instruktionen finns också två olika uppgifter. Så totalt har du 4 uppgifter att välja mellan, men du ska bara göra en. Nu har du 2 alternativ. 1. Du tittar först på mina 2 exempeltexter. 2. Du pausar filmen nu och försöker skriva själv först. Men nu kommer jag visa mina 2 exempeltexter. Exempeltext 1. Instruktion. Ali ville överraska Pelle i Tensta. Skriv ett mejl till din lärare. Här är första instruktionen. Jag ska skriva ett mejl till min lärare. Vad ska jag skriva då? Berätta om när du överraskade någon eller när någon överraskade dig. Och min exempeltext så har jag valt den andra. Alltså, jag ska skriva ett mejl till en lärare, till min lärare. Och berätta när någon överraskade mig. Den har jag valt. Jag läser först, sen tittar vi på innehållet sen. Hej min lärare. Jag hoppas att du mår bra. Jag ska berätta om när jag blev överraskad en gång. Det var på en lektion i en D-grupp på min födelsedag för flera år sedan. Jag vet fortfarande inte hur eleverna kunde veta att jag fyllde år, men de överraskade mig verkligen. När jag kom in i klassrummet och skulle börja lektionen blev jag väldigt förvånad.
Jag möttes av säkert 100 brinnande värmeljus längs alla väggar på bänkarna. Lampan var släckt, men ljusen lyste upp klassrummet. Eleverna hade dukat ett långbord fullt av godsaker, såsom tårta, chips, nötter och dricka. De hade startat födelsedagsmusik och ropade grattis när jag kom in i klassrummet. Först blev jag väldigt överraskad. Sen kom många känslor. Jag blev glad, men sen kände jag att det var lite jobbigt också. Varför skulle de använda sina pengar för att gratta mig? Jag fyllde inte ens jämnt, utan det var bara en vanlig födelsedag. Nu i efterhand tycker jag att det var roligt. Det var en överraskning som jag inte kommer att glömma. Hälsningar, Sandra. Ja, vi börjar ju med en hälsningsfras. Jag skriver hej min lärare. Man kan skriva namn också såklart. Men det här gör jag för att det ska bli tydligt att jag förstår instruktionen. Att jag skriver ett mejl till min lärare. Jag börjar med en liten kort inledning. Jag hoppas att du mår bra. Alltid trevligt när man skriver till en person. Sen berättar jag direkt varför jag skriver. Jag ska berätta om när jag blev överraskad en gång. Då hjälper jag läsaren att förstå vad jag ska berätta om direkt. Och sen börjar jag att berätta själva innehållet. Jag berättar att det var under en lektion som jag blev överraskad. I en D-grupp var det. På min födelsedag för flera år sedan. Tänk när jag har år och sen. R och S är olika ord, men när man läser snabbt blir det samma ljud. År sedan. Jag vet inte idag heller, fast det var länge sedan, hur eleverna visste att jag fyllde år. Hur visste de att jag fyllde år? Det vet jag inte. Men eleverna överraskade mig verkligen mycket. När jag kom in i klassrummet och skulle starta lektionen blev jag förvånad. Varför då? Jo, för jag möttes av. När jag kom in så såg jag. Säkert 100 brinnande värmeljus. Värmeljus är ju små ljus som man tänder. Inte långa, höga som man har i ljusstakar, utan små. Med metall runt. Värmeljus. Som de hade ställt längs alla väggar, på bänkarna, runt hela klassrummet. Lampan i taket var släckt, men ljusen, alltså värmeljusen, lyste upp klassrummet så att det var ljust i alla fall. Eleverna hade dukat ett långbord. De hade lagt papperstallrikar och plastmuggar och så vidare. Och de hade dukat bordet fullt av godsaker. Som till exempel såsom tårta, chips, nötter och dricka. Dricka kan ju vara alla saker man dricker. Det kan vara vatten eller läsk och olika saker. De, alltså eleverna, hade startat när jag hade kommit in. När jag kom in hade de startat födelsedagsmusik.
Det var födelsedagsmusik, finns det ju olika, men de hade startat en engelska. Happy birthday to you. Den hade de startat i klassrummets högtalare till och med. Och ropade. Ropade är ju inte skrika, men när man ropar grattis! Lite högre röst. När jag kom in. Först blev jag väldigt överraskad, förvånad, chockad. Men sen kom flera känslor. Jag blev glad, men det var lite jobbigt. För jag tänkte, varför ska de gratta mig? Jag jobbar ju, det är mitt jobb. Varför ska de använda sina pengar för att säga grattis till mig och köpa saker? Jag fyllde inte ens jämnt. Jämnt brukar man säga att man fyller, då är det lite större fest. När man fyller 20, 30, 40. 50, 60, när man fyller jämnt, då är det lite större födelsedag, större fest. Men jag fyllde inte ens jämnt, utan det var bara en vanlig födelsedag. Jag kanske fyllde 31 eller 32, jag kommer inte ihåg. Nu i efterhand, nu idag, tycker jag att det var roligt att de överraskade mig. För det var en överraskning som jag inte kommer glömma. Jag kommer komma ihåg, minnas den alltid. Och så hälsningar, Sandra. Vi går vidare till sista exempeltexten. Då var det instruktion. Ali vann 10 000 kronor på en trisslott. Nu kommer din uppgift. Du ska skriva ett mejl till din lärare. Berätta när du vann någonting. Eller berätta vad du skulle göra om du vann 10 000 kronor. Och jag har valt den första. Jag berättar när jag vann någonting. Hej Ulrika, namn på min lärare då. Jag har inte vunnit pengar någon gång. Men en gång vann jag en cykelhjälm. Det var när jag gick i femman. Alltså årskurs 5 på mellanstadiet. 10 år ungefär. Och vi arbetade med trafiken i skolan. En dag bjöd skolan in en person från Trafikverket. Som gjorde en cykelbana på skolgården. Vi fick testa att hålla balansen. Och cykla banan. Jag minns inte på vilken plats jag kom i tävlingen. Alltså om jag kom på första plats, andra plats, tredje plats. Men jag minns att jag vann en cykelhjälm. Den var gul och jag tror faktiskt att jag har kvar den än. Alltså till och med idag. Den ligger nog i garaget någonstans. Jag minns att det var en härlig känsla att vinna. Vi ses i skolan. Hälsningar, Sandra. Den här texten är ju lite enklare skriven, lite lättare grammatik. Men en helt godkänd text. Jag berättar att jag inte har vunnit pengar som man ofta pratar om när man vinner saker. Men jag vann en cykelhjälm, en hjälm som man har när man cyklar. Jag berättar när det var när jag gick i femman i skolan. Vi arbetade med trafiken. Det var en person som kom till skolan och gjorde en liten bana som man fick cykla. Lite åt sidan och upp och ner och stå still, hålla balansen. Jag skriver att jag inte kommer ihåg vilken plats jag kom i tävlingen, om jag kom etta, tvåa, men jag vet att jag vann en cykelhjälm, för det minns jag. Den var gul och jag tror att jag har kvar den än idag, i garaget någonstans. Och jag minns att det var roligt att vinna, en härlig känsla att vinna någonting. Det var kul. En avslutning, vi ses i skolan. Hälsningar, Sandra. Nu får ni träna mycket själva på det här. Lycka till!